ett stora spel. En gång i livet vinner du allt. När ingenting går fel i hjärtats röda spel. Och vad skulle stoppa dig? Allt som finns. Jaha, du har varit huslig idag med Kjell. Ja, jag har blivit tvångsarbete. Ja, ja. Två dagar? Ja, det är tvångsarbete. Du har semester? Ja. Jaha. Max, nu har du haft 3 veckor. Det räcker nu. Nu får du komma ut till mig på jobbet på måndag. Ja. Ja, nej, jag klarar inte detta själv där ute nu. Jag har så mycket att göra. Ja. Det var nog förra året var det nog så. Ja. Vi var lepa nu. Ja. Vi sa. Ja. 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 Jag får väl visa mina muskler. Kjell också. Det blir Kjell också, va? Ja. Syn, jag glömde hatten.